allesammans, hoppas att ni mår bra. Alltså, nu får det fan vara nog. Jag orkar inte mer. Jag har sånt himla sötberoende, så att jag håller på att bli tokig. Det enda jag tänker på är godis, läsk, gottegrejer, mat, bröd, allting. Så nu har jag alltså lovat mig själv, imorgon kommer jag vara nyttig i 2 veckor. Alltså 2 veckor. Det är 2 veckor, 14 dagar, det ska inte vara så svårt. Det jag ska utesluta är bröd och godis, alltså gottegrejer, läsk och bakelser och sånt där. Jag var på en kurs för 3 år sedan där det var en kille som pratade om hur man skulle träna och hur man skulle äta för hur kroppen skulle må bra. Och han sa att man skulle utesluta typ, ja men snabba kolhydrater, pasta, bröd, ja men ni vet, socker, ja men socker, socker, ja socker! För socker är ju inte bra. Nej, det är inte bra. Och jag vet att många kommer känna sig jätteprovocerade nu och säga bara, men Emilia du är jättesmart. För jag fick nämligen en kommentar på min senaste vlogg där jag sa att jag skulle banta i oktober. Och då sa hon så här bara, men Emilia hur kan du säga att du ska banta när du redan är jättesmal? För det provocerar oss som är inte lika små som dig. Och alltså jag kan säga först och främst, jag bryr mig absolut inte om hur någon annan människa, alltså det här får inte låta fel nu, jag formulerar alltid allting fel, så att, ja. Alltså det jag menar är att jag bryr mig inte om en människa väger 40 kilo, 80 kilo eller 140 kilo. Alltså jag bryr mig bara om hur jag själv ser ut. Alltså bara hur jag själv ser ut och känner mig och väger och allt sånt där. Jag kan säga att jag är 1,67 cm lång. Och väger just nu 65 kilo. Och det är ju väldigt normalt egentligen. Men jag kan säga att för mig personligen är det 5 kilo för mycket. För jag mår inte bra i den vikten som jag väger just nu. Jag vill gärna väga 60. Gärna under 60. Gärna 59,9. Men för jag har vägt 57 kilo för 3 år sedan. När jag gick den här kursen. Där jag var nyttig i 2 veckor och bara åt gottegrejer på lördagarna. Att bara kunna göra en sån förändring får en att gå ner i vikt. Alltså det enda jag ändrade på, det var att jag uteslöt bröd och jag uteslöt att äta godis och sånt på vardagarna. De första 2 veckorna så uteslöt jag allt det där. Sen åt jag bara godis på lördagarna. Och det var så himla motiverande när man var på den där kursen att prata med alla andra om så här, bara, hur har det gått för dig med sötsuget? Vissa bara, fan det går inget bra. Och vissa bara, nej men det går bra, jag blir så peppad av det här. Och det är det, jag vill peppa er och mig själv med den här videon. Att vi kan försöka hålla ut i 2 veckor. 2 jävla veckor utan bröd och godis. Jag vet att man inte ska äta pasta också under den här tiden. Men när jag höll på med det här och var så här nyttig. Jag åt pasta, alltså typ varje dag. För att jag gick i skolan då och jag åt pasta, så det som var i skolan, det åt jag. Det enda som jag som sagt tog bort, det var bröd och godis. Och läsk och sånt. Och jag tänker liksom så att, varför skulle jag inte kunna göra det nu om jag kunde göra det då? Och om jag kan, då kan fan ni också. För alla vet vi att socker är inte bra. Det är inte bra för kroppen, man mår inte bra utav det. Jag märker nu när jag har gått upp 5 kilo, alltså 5 kilo det kanske inte är mycket för er eller för någon där ute. Men för mig är 5 kilo, alltså på min kropp är 5 kilo mycket. Jag märker att jag inte orkar lika mycket längre, jag orkar inte åka till gymmet, jag orkar inte gå ut och gå lika långt, jag orkar inte, absolut inte springa. Jag orkar knappt ta mina pass, alltså jag är ju instruktör i Bodyvive och ska även börja med dansen snart igen. Men jag orkar inte lika mycket som jag gjorde för alltså en månad sedan. Jag har gått upp, seriöst nu, 5 kilo på 2 månader. 2 jävla månader har jag gått upp 5 kilo. Och det är mycket på kort tid. Och ni där ute som känner att ni är större än mig, ni ska inte ta åt er av det jag säger, för att det här får inte låta fel. Alltså som jag sa, jag bryr mig verkligen inte om hur ni ser ut. Alltså jag bryr mig inte om min kompis är 50 storlekar större än mig. För att jag bryr mig bara om hur jag själv ser ut på kroppen. Det är det som är grejen. Alltså, det får inte låta fel när jag säger så. Jag vet att det låter jävligt fel. Det gör det. Men det låter på ett sätt rätt i mitt huvud. Men så jag har i alla fall tänkt nu. Att om en vecka så kommer jag lägga ut en video. Där jag har filmat lite från varje eftermiddag. För att på eftermiddagen, det är då mitt sötsug kommer in.
Det är då jag känner att fan, jag ska ha socker. Jag ska ha en kladdkaka med lite vispgrädde på och allt sånt där. Så jag tänkte, när jag får de här sötsugattackerna, så tänker jag vlogga, alltså jag tänker filma mig själv och bara seriöst, så ska jag, alltså jag kommer prata med er om vad jag gör istället för att käka sötsug, eller om jag äter godis. Vi får se. Det kommer bli spännande och jag hoppas att ni vill vara med på det här, för att alltså vad har ni förlorat egentligen? För att på 2 veckor så hinner man vänja bort sötsuget. Det gjorde jag då för 2 veckor sedan och det gjorde även min kompis på 2 veckor. Och ja, 2 veckor. Fan, man kan väl hålla igång det där. Det är väl inte så svårt. Men så att man äter onyttigt varje helg liksom. Det gör ingenting. För att jag märkte då, när jag verkligen så här bara hade varit nyttig en hel vecka. Ja men från måndag till fredag, så det har varit nyttig. Och sen så hade jag tänkt så här, ja men kanske på onsdagen, gud, på lördag ska jag äta en daim och jag ska äta kladdkaka då. Och sen när lördagen kom och jag fick äta, då var jag inte sugen. Då var det så här bara, ja men jag äter bara för att, men det var inte så himla gott egentligen. Men det är när man inte får äta som man vill ha liksom. Det är det som är så sjukt. När man väl får, då vill man fan inte ha. Tänk om man kunde komma till det här modet, för nu äter jag det som jag ser. Även om det är gott eller ej så äter jag det bara för att det är sött liksom. Jag hoppas inte att någon kommer bli provocerad utav mig när jag säger det här, för att jag trivs inte när jag väger. Alltså jag trivs inte när jag ser att mina kläder inte passar längre. Jag trivs inte med det. Det är bara det. Det är bara så det är. Och jag hoppas inte att någon tar åt sig. Jag har blivit provocerad av en bok som jag har hemma. Där det står att en tjej som är, jag är 1,67 cm lång. När man är det så ska man väga 57, runt 57 kilo. Och jag ser den här tabellen framför mig. Jag ser det fucking numret framför mig. Och jag blir så provocerad. Jag vill ner till 57 kilo igen, för jag vägde det då för 3 år sedan. Men jag vet att jag kommer inte att komma ner dit. Men jag kanske kommer att komma ner till 60 kilo och då är jag nöjd. Jag är egentligen nöjd nu också med min kropp. Bara jag inte går upp mer. För att jag orkar liksom inte mer. Och går jag upp mer kilo, om vi säger att jag går upp mot 70 kilo, då kommer inte jag orka lika mycket som jag gjort förut. Alltså, jag är sån. Jag är väldigt så att jag orkar liksom inte, jag vet inte vad det är, men när jag väger lite mer så orkar inte jag lika mycket saker som när jag väger mindre. Jag förstår mig rätt verkligen. Och med den här videon så menar inte jag att ni ska gå ner i vikt, att ni ska, ja men allt sånt där och bla bla bla, vad ni nu kan komma på att skriva. Det jag bara vill är att vi bägge två ska vara nyttiga i 2 veckor. Om du vill hänga på mig, om du vill försöka och se hur det går. Det är lite spännande också. Att vi, för grejen att både du och jag vet att det är inte nyttigt att äta godis jämt. Tyvärr. Fan. Vi får helt enkelt komma på någonting annat att äta istället för vårt underbara godis. Och jag fick faktiskt i våras ett mejl av en tjej som leder ortodoxi. Och ortodoxi, det är en sorts ätstörning på ett sätt. Att man tänker väldigt mycket på vad man äter och man tänker väldigt mycket på hur man ska se ut och allt sånt där. Och hon skrev det till mig. För, ja men det kanske var i somras, då fick jag verkligen med en tankeställare, bara fan, för att i våras nu, som var, så åt inte jag alls mycket. Jag var väldigt smal i våras och det var folk som skrev till mig, gud vad smal du är. Och när hon hade skrivit det där till mig så fick jag en tankeställare, bara fan, jag ska inte bli sjuk, jag får inte bli sjuk. För jag var verkligen så att, tränar inte jag då får jag ångest, äter jag fel då får jag ångest, äter jag inte heller får jag ångest, allt som jag gör får jag ångest idag, så det är så här. Hon skrev till mig, Emilia, bara du inte får ortodoxi, för det har förstört mitt liv. Och då tänkte jag bara så här, nej fan, jag får inte göra det. Så att jag började käka mer och gick upp i vikt nu liksom. Men jag vill ändå bara vara hälsosam. Skippa mitt jävla sötsug. Så vi får se. Hoppas verkligen att ni är med mig och att ni inte hatar mig nu för det ordet jag har sagt. Nej, för jag vill inte att ni ska hata mig. Och jag vill bara, jag vill önska er också ett nyttigt och hälsosamt liv. Ja. Men som sagt, nu hoppas jag att ni är taggade på att vara nyttiga. Och att ni vill vara med. Så att imorgon måndag, då är vi nyttiga. Är ni med då? Okej, 2 veckor. Kom igen nu. Ha det så bra. Lycka till. Så ses vi. Hej då!